22, 22 eller 22, 58. En bolags styrelse med 3 kvinnor och 22 män vill alla att andelen kvinnor ska öka. Företaget sätter upp målet att andelen kvinnor ska öka med 20% enheter. Hur många män ska då ersättas av kvinnor i styrelsen? Ja då. Okej. Så vi ska väl titta på andelen kvinnor först. Så andelen. Andelen. Kvinnor. Vi pratar om kvinnor nu. Så vi skulle ha 3 av 25. Förlänger vi det med 4. Så får vi 12 hundradelar. Eller 12%. Det där är andelen kvinnor. Så gamla. Gamla värde är 12%. Nya värde, det vet inte vi än. Men skillnaden ska vara 20% enheter. Så det måste vara 20 eller 12, menade jag. 12%. Och därmed 20% enheter. Så får jag 32% andelen kvinnor. Det är den som de vill ha. Okej, så om vi vill ha nu då. Om vi vill ha nu då. Hela. Är. 25 stycken och delen och andelen. Delen vet vi inte och andelen ska vara 32% eller 0,32. Så att delen måste vara delen, min andra triangel. Det ser ni inte. Här. Delen. Är lika med hela. Multiplicerar med andelen. Jag multiplicerar hela 25. Multiplicerar med 0,32 andelen. Så 25 multiplicerar med 0,32. Så får jag 8. Stycken kvinnor. Så för att nå den här målet då. För 20% enheter. Det måste finnas 8 stycken i bolag. Styrelsen. Det vill säga. Om det är 8. Så tar det med 3 från början. Så är kvinnor. Så det måste vara 5 som vi ska sätta in. För det måste vara 5 män som ska gå. Då blir det så här. Blir det så här för en. 20 män. Nej. 25. Det är inte väl 20. Det blir 8 ju. 20. Nej, 17. 17 män blir det. 17 män. Och 8 kvinnor. Så att man kan nå det målet som de vill ha.